En liten förvarning till samtliga som tittar. Jag vet att ni... Jag har inte sett Alfred! Något. Jag vill inte fisa nu! Som sagt... Jag vill vara ni. Vi vill inte höra ni att du är, fiser. Ni är vana kanske att se mig lite arg. Ja, ni har aldrig sett mig så förbannad som när jag spelar det här spelet. Håll för öronen allihopa! Håll i er! För nu kommer det att bli... Nu kommer det att gå vilt till. Mina damer och herrar. Jag har ätit. Mina damer och herrar. Pipe, pipe, pipe. To Girl of Darkness. Ja. Härligt. Stash. Jag ska försöka att ta det lugnt. För er som inte har sett vilket spel, eller förstått, eller hört. Det fick jag också, Stash, och de är redan slut. Vilket gör mig extra frustrerad. Då är det här spelet inte bra. The Warsaw! Damer och herrar, Filip ska gå bajsa. Men för helvete, Alfred! Jag kommer garanterat bajsa på mig för att jag blir så jäkla frustrerad av det här. Och sen, jag är lite törstig. Tack så hemskt mycket, Nobis! Tack för drickan! Hoppas allting är bra med dig. Ja, det är det, men det kommer inte vara om en stund. Hehe, vad tråkigt, varför då? Jag ska spela Warzone. Ja, samma här. Alltså, jag tror inte du vet hur dålig jag är på Kodave. Jag har... När senast jag kollade så var jag bland de två sämsta procenten i världen. Men det kan vi ändra på. Bland de 2% sämsta i världen. Så... Det här spelet, jag har sagt nej till att spela det. Jag vet inte hur länge. Men det är dags nu. Jag har det här installerat för jag brukar spela med en kille offline. Ave. Min KD, senast jag tittade, var på 0,19. Åh! Varför streamar jag det här? Det kommer gå bra. Åh! Du folk, fixar det här. Folk, var beredda med klippknappen för nu kommer retreat. Jag håller på själv och funderar ut vad den där parfym... Skål, skål, ta mig fan! Parfymdiskborste ska vara... Ja, tack för dig också, Morgan! Okej, du får förklara vad ska kanalen vara bra för. Jag? Ja. Nej, men hur ska jag kunna veta det? Anna, vad ska vi landa? Oh my god, nu får vi ta bort den bara för det. Tack för att du förstört. Jag vet inte vart vi ska landa. Så. Ja, vi tar det här då. Nej, vi skulle pranka Ted och se hur lång tid det skulle ta för henne att uppmärksamma att vi hade gjort en ny kanal. Det var därför den fanns där. Oj! Hon vet inte. Morgan! Hon vet inte ens om här. Vart har du cykli... Kan jag få smaka det någon gång, Stash? Så de har inte ens en aning om vad ni håller på med på Discord. Ja, men vi håller på... Det är väl lite jävelskap hos man får göra, eller hur, Koffer? Oh, ja. Så de har ingen aning. Just nu så sitter de och lyssnar på lite musik och sånt bara, så... De har ingen aning. Okej då, Koffer. Kolla, håll koll nu. La. Nej fan, börjar jag sjunga till deras låt. Då de spelar den låten. Åh jävel! Ah! Det är bless. Med gött. Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot!
Jag vet inte hur länge det är tar som hon upptäcker det. Kimsan, ta hand om dig, gumman. Du är bäst, det vet du. Åh, herregud. Jag överlevde. Då behöver jag bara hålla mig i luften. Den börjar ju komplettera om hela filen. Ska du inte göra det? Men den här verkar ju gå fortare. 10 000 kronors whisky. Ja. Nej! Varför? Jag såg honom! Alltså det här! Okej, 91%. Jonas! Vart är... Din förbannade! Ja, Bamse! Och så får jag rip. Åh, vad ni är snälla! Åh, vilken snäll chatt jag har! Fiffi! Här nere. Här kanske inte är lika mycket folk. Här nere kanske inte är lika mycket. Lovar du vara snäll då, Filip, om ni spelar det? Nej. Åh, Nobis, akta dig. Ja, naturligtvis. Naturligtvis så tar de den som har svårt nog att överleva på det här. Den är för god. Ah! Han är ju här! Nobis, sitter vi smin hos dig nu? Hej! Hej, Emil! Bara så du vet, Nobis. Ja, fan. Vad gör du i rummet? De är på övervåningen där uppe, vi typ trappar upp till taket. Nej, det är de inte, de är! Snyggt! Nej! Och jag hade 2 minuter kvar. Jag hade 2 sekunder kvar, menar jag. Hjortis, tack för 10! Okej. Rebirth quads. Stash är hemsk mot koffe. Vad var det med mig nu då? Här toalettsits är ovan att vara matchledare. Det är därför Tarja leder vägen. Alfred! Killar, tjejer, var vill vi landa? Ska vi se. Ja, mig spelar ingen roll varför vi landar. Det finns en ping redan. Det finns redan en ping. Det finns. Jaha, där. Gå in genom fönstren. Nej, det är för sent. Jag får gå in här. Oh, back! Fede! Wow! Hey. Hjälp, kanske? Hjälp! Så. Oh, fuck! Det är nog på taket! Det är nog på taket! Se mig inte! Hör vad du gör, du kan hålla dig, Nobis. Aj, låtsas inte om att jag blir död. Aj, de är ju förbannade! Han är där! Jag har tagit 2. Ja, men fan, hur dum är jag? Jaha, det var våra. Ja, det var jag som sköt den där uppe. Tack gode gud. Det var inte meningen att skrämma dig. Snyggt, Nobis! Jävla skit! Rumpa! Ja, men vad fan, eller hur? Feneberg. Oj! Koffe, håll dig vid liv! Göm dig! Då kan vi perfekt... Jag prickar ett enda skott! Om vi...
Nej! Sjua. Ett sämre än förra gången. Vill ni spela igen eller? Jo, först nu läser jag. Först nu läser jag vad Gyllene Hjorten skrev till mig för några minuter sedan. Alcatraz, Filip är hemma. Fuck you! Ja, men. Nej! Vadå? Mitt wifi har kopplats ifrån på PS4. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love to.